Hej på er, idag ska vi öppna Huda Beautys 12 dagars adventskalender. Och det står Huda Beauty och Wishful på den här. Så jag antar att vi även kommer få lite hudvård från dem. Jag tycker att deras adventskalender ser ut som en, you know, en liten vajingle så att säga. Men, jag vet inte vad som är här i. Det är en 12 dagars, aha, den gick bara att ta bort. Det är en 12 dagars adventskalender. Och den ser, åh jävlar så fin. Så fin. De hade den förra året, men jag tror att jag insåg det liksom för sent. Typ så här i december liksom att de hade haft den. Så det blev inte av i alla fall. Och det här ser ut som en vajingle, men det ska vara en läpp på framsidan skulle jag säga. Och så här ser den alltså ut. Det är 12 luckor. Vad jag har förstått det här så är den här helt exklusiv till deras egna hemsida. De skickar ifrån Dubai tror jag, eller ja, Förenta Arabemiraten, heter det så? Nej. Jo, kanske, förlåt. Jag är väldigt dålig biografi, det handlar inte om någonting annat. Hur som helst, deras företag är väl baserat där, så jag tror att de skickar därifrån. Det var ingen tull eller någonting. Den här kom för 5 minuter sen, så det kan vara så. Jag beställde med DHL Express, det tog 2 dagar bara för den att komma, amazing. Och det kan vara så ibland att tullpapperna kommer efteråt. Skulle det vara tull på den här så har jag med här nere. Men jag tror inte det. När jag googlade lite snabbt så var det ingen tull. Men här är det i alla fall kalendern. Och den här finns som sagt exklusivt på Huda Beautys hemsida. Anledningen till att jag ens var inne på Huda Beautys hemsida, det var för att jag ville köpa deras nya parfym i en mindre storlek. Men den var utsåld. Så jag får nog byta och köpa den nya invite only till full pris. Nu kör vi, eller full storlek. I lucka nummer 1, alltså hur snyggt. I lucka nummer 1 så antar jag att det är en läpppenna. Jajamän, nej. Oh! Det här är deras Lifeliner Quick and Easy. Den ska jag 100% ha kvar så jag kan öppna den. Det här är en superliten flickig eyeliner som har fått så himla bra betyg. Jag har faktiskt suttit och tänkt att jag skulle köpa den här flera gånger. Så himla roligt och fullstorlek givetvis. Åh, det känns som att det här kommer bli en bra kalender. Den var ganska dyr så jag förväntar mig minst en liten palett i den här. Och jag hoppas att det är någon av dem som jag inte har. Men jag har ju de flesta tyvärr i 9-pan-formatet. Jag älskar ju den formulan. Men Huda Beauty Lifeliner i första luckan. 9-2. Den är lite tyngre så lite hudvård då kanske. Åh, jag tror att det här är... Jag slänger iväg den här på golvet. Det ser redan ut som en krigszon runt mig. Jag tror att det här är skrubben. Nej! Nej men gud! Det här är Huda Beautys återfuktande primer. Oj, den trodde inte jag vi skulle få. Det här är en av mina favoritprodukter från Huda Beauty. Jag tycker jättemycket om Huda Beauty som ett märke. Henne kan man ha åsikter om, märket, alltså du vet, allt annat kan man ha en åsikt om. Men produkterna i sig gillar jag. Och den här är jättebra. Det här är en av mina mest använda produkter från henne. Jag tror inte att jag behöver en ny riktigt än. Jag ska se om jag ser den, när det gör jag inte. Jag tror inte att jag behöver en riktigt ny än. Jag har gjort ganska mycket Huda Beauty content på min Instagram för de har släppt nya paletter som jag har använt väldigt mycket. Jag hade faktiskt tänkt använda det idag. Jag skulle ha gjort det om jag hade vetat att Huda Beauty-kalendern skulle ha kommit. Men den här är i alla fall jättebra. Så den här kommer jag spara till en giveaway till någon av er. Eftersom jag har den igång i fullstorlek. Men åh! Okej, den här blir så bra. Är det bara fullstorlek i den här? Och det borde det vara för den var inte jättebillig. Även om jag inte minns nu priset. 333. Det här är också lite tyngre än första så det är kanske ingen penna till. Vi ska se. Men håller ni inte med om att framsidan ser ut som en snippa eller? Åh! Den blir också jätteglad över. Det här är Huda Beautys Silk Balm. Och den här är för en blush. Och jag köpte, nej jag köpte inte för att jag fick utav en utav er faktiskt. Supertacksam fortfarande. Huda Beauty Wild, deras liquid lipstick kit. Och då var den här med i det kittet. Men en liten size. Så den har jag använt jättemycket. Jag tycker den är jättebra. Och det här var en fullstorlek av den, så himla roligt. Jag hoppas nu att det bara är fullstorlek av den här, för då blir jag så glad. Den här har inte jag testat som sagt, jätteglad. Jag hade gärna haft Huda Beautys nya honey silk balm, men jag får köpa den helt enkelt. Alltså den verkar så himla nice. Okej, det här kommer ta för alltid om vi fortsätter så här. 4. Penna till. Vi fick en eyeliner i och för sig, då är väl det här läpppennan kanske. Nej, det här är en brynpenna i kalender. Den här har jag. Det här är Huda Beauty, det tycker inte jag om. Bomb Brows i Light Brown. Jag har min här någonstans. Jag använder den, skitsamma, spelar ingen roll. Den här är jättebra. Det här är den smalaste
ögonbrynspennan som jag någonsin har sett. Den är så himla tunn. Och det gör att den är jättelätt att manövrera och jättebra att använda. Men light brown, alltså nu har jag ju ganska ljust hår. Men mina bryn är ju fortfarande min naturliga mörkbrun färg. Även om jag ibland färgar dem ändå, så är de så här mörka i verkligheten. Så jag kan nog inte ha light brown. Men min kompis Jossan är blond. Och jag tror att hon inte har testat den här, så hon kanske får den här mig. Men jättekul ändå med brynpennan. Men lite synd eller? Lite bara. Det hade kunnat bli en full poäng i den här kalendern, men det kanske det blir ändå. Åh, här har vi en youthful, eller wishful. Det här är alltså deras ansiktsskrubb. Åh, vi har fått den i gingerbread latte. Det här är alltså en enzymskrubb. Jag har den här och jag har tropical fruits och originalet. Jag tycker den här är jättebra. Det här tycker jag är... Jag hatade rengöringen, och då menar jag att jag hatade rengöringen med en burning passion, alltså wishfuls i burk. Oh my god, tog inte bort smink för skit, absolut hater it. Men den här tyckte jag jättemycket om, så mycket att jag faktiskt har köpt en till. Så den här var ju kul. Det är alltså en enzymskrubb, så den skrubbar väldigt milt huden. Kul! Jag förstod ju då direkt nu att det skulle vara lite wishful eftersom det stod med på locket. Lucka nummer 6 är också väldigt heavy. De kan ju inte ha... Det här är något från Wishful, tror jag. Nej! Alltså! Åh, vad roligt! Det här är Wishfuls Thirst Trap Juice med hyaluronic acid 3 och peptider. Och jag har inte testat den här. Flaskan är så snygg. Jag har varit sugen, men jag tycker att Wishfuls hudvård är lite dyr för vad det är. Generellt när sminkmärken släpper hudvård så brukar inte jag vara svintaggad. En del gånger, ja. Men då tycker jag att det är ganska on brand, och det här känns mer som en, ja, någonting annat. Men jag älskar att testa nytt, så jag älskar den här. Det här ska, jag är jätteglad att det är just den här, för det här tror jag är ett typ av serum som jättemånga också kommer bygga upp med. Hyaluronic acid är ju en fuktbindare utan dess like, och peptider hjälper verkligen till med hudbarriären, att bygga upp huden, återfukta, plumpa etc. Älskar. Så kul att vi får fullstorlek här alltså. Det gillar jag, verkligen. 8, eller? Ja. 8, 8, 8. I lucka 8 så har vi en mascara, tror jag. Den här har inte jag heller testat. Gud! Så mycket som inte jag har testat. Det här är Huda Beautys Legit Lashes. Och jag ska inte bryta den nu, för att jag har så många mascaror igång. Men jag kommer absolut att behålla den. Det är en sida som är volym och en som är för att kurva och ge längd. Så det här är som en duo. Apropå Frans, den här sitter ju. Vad är det här då? Varför har ni inte sagt något? Det här, så här kan du inte sitta. Fransen är ju för fan på vift till hela vägen till London. Vad i hela friden. Det här är den mest kaosartade kalendervideon hittills. Ja, det här får vi rätta till efter den här videon. Så kan vi inte ha det. Men, så jävla taggad på den här med fransarna. Och jag vill säga att det här är den mest kaosartade kalendervideon efter badbomberna. Herregud. Åh nej! Mascaran, why though? Alltså, det går inget bra för mig idag. Jag spelade precis in Pretty Little Things. Den finns på kanalen säkerligen, eller kommer strax. Och den var minst lika kaosartad. Jag antar att jag är på kaosumör idag. Och nu hoppade jag över den också. Det är ju 7 innan 8. Åh, här är en palett. Snälla, vad en som jag inte har. Snälla, vad en som jag inte har. Snälla, vad en som jag inte har. Yes! Det är en som jag inte har. Det här är Huda Beautys Sand Haze. Och den här släppte de i början utav det här året, tror jag. Det här är alltså utav deras Obsessions-paletter. Alltså hur snygg. Och den här har jag inte. Åh, vad fin. Otroligt basic, men otroligt fin. Men jag gillar som sagt formulan på Huda Beautys produkter jättemycket. Och ögonskuggorna är nästan alltid jättebra. Det finns några utav de här. Bland annat, den finns inte längre, tror jag, för den var så dålig. Men den neonfärgade i de här Obsessions var hopplösa, värdelösa, sämsta jag testat i mitt liv. Men de senaste typ 8 som jag har testat har varit jättebra. Så jättekul att få det. Jag gissade att det skulle vara en sån här i faktiskt. Nu öppnade jag ju 7, eller 8 och sen 7, så då är det 9 nu då. Och i lucka nummer 9 så är det ett läppstift, tror jag. Snälla, ingen färg som jag har. Den här har jag inte. Det här är Interview, den har jag visst. Det här är en ministorlek i deras matta. Och den här har jag. Jag har typ 3 och den här har jag. Men det här är en så fin färg. Alltså, så fin färg. Och superpigmenterade. Superfin. Gud vad jag tjatar länge idag. Stackars er. I lucka nummer
10. Så är det fransar! Jag har bara testat Scarlett, så hoppas att det inte är Scarlett. Det här är ett av deras classic och det är Samantha. Nummer 7. Jävlar vad fina. Den här fransen skulle behöva SOS-hjälp i SIP. Men alltså, så himla fina. Okej, okay, I'm excited. Det blir mer Huda Beauty snart. 11, 12. Åh, det är deras nya moisturizer. Kul, den här har släppts nu bara nyligen. Det här är Wishful Honey Whip. Och det är en peptid. Det går inte så bra nu. Det går faktiskt inte alls så bra nu. Åh, herregud. Ja. Den landade i alla fall åt rätt håll. Locket. Åh, Angelica sa att den här inte luktade honung, men det gör den fan visst. Hon ljuger. Angelica ville köpa den här, men hon blev avtänd för att den inte luktade honung. Det gör den visst, min vän. Men det här är, då ska väl hon få den här med mig då. För hon ville ju så gärna köpa den här. Men så fegade hon ur. Så jag ska skicka den här till henne. Även om jag gärna hade testat den själv. Men alltså, jag har så mycket hudvård. Honey Whip Peptide Moisturizer. Deras senaste släpp tillsammans med deras Honey Lip Balm. Jag önskar att den hade varit här också, men it's fine. Och det är 20 gram. Jag vet inte vad det är i milliliter. Jag antar att det är olika. Åh, made in South Korea. Jag gillar allt som gjort i Korea. Det gör mig glad. Så spännande. Och i sista då så är det något litet. Varför har de inte paletten i den sista? Vilket skämt. Åh nej, vilket dåligt avslut. Det här är Wishfuls Eye Lift och Snatch. Alltså som ögonmasker som du sätter under ögonen. Men det här får man ju ändå säga att om ni inte har testat Huda Beauty eller är sugna på att testa Huda Beauty, då är ju det här kalendern ni borde kika på. Jag kan ju voucha för att jag gillar verkligen Huda Beautys produkter jättemycket. Tycker att det är, ursäkta mig, en schysst mix av olika typer av produkter. Det enda som jag inte är världens biggest fan av är att det är en färgad ögonbrynspenna. Men jag antar att det är en bästsäljande färg som kommer funka för otroligt många människor. Så att jag har lite svårt att bli arg på den ändå. Och jag har redan testat den och jag tycker redan om den. Så jag blir ändå glad. Älskar att jag fick en ögonskuggspalett som jag inte har sedan tidigare. Jättekul med så mycket full size produkter som det ändå är i den här kalendern. Alltså det, även om det bara är en 12 dagar så den är ganska dyr, så tycker jag att det blir ganska schysst faktiskt. Så tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att kika på resten utav videorna här på min kanal. Jag har som sagt en spellista här nere med alla adventskalendrar och som sagt jag tävlar ut en jävlas massa. Glöm inte bort att jag också har ett medlemskap här nere. Det är en bli medlemsknapp bredvid prenumerationsknappen där ni kan bli medlemmar på min kanal, stötta mig med 49 kronor i månaden och som tack för det så får ni extra content och jag är extra aktiv med just dina kommentarer och sådär. Så tack så mycket för att du tittade på dagens video. Puss och kram, hejdå!